Det är idag lördagen den 24 mars 2007. Jag ska hålla föredrag i Martinus Center Stockholm i Nytteriströrelsens lokal på Jungfrugatan 5 i närheten av Östermalmstorg. Den 24 mars 1921 fick Martinus kosmisk medvetande, och det kallar han för sin saks födelsesdag. Där började hans arbete och hans mission. Och det är ju intressant att jag precis ska hålla föredrag på sakens födelsesdag här i Stockholm. Och det är ju nu sakens 86-års födelsesdag. Därför är det ju mycket passande att temat för mitt föredrag är Martinus som världslärare. Och jag ska prata lite om världslärareproblematiken. Varsågoda och välkommen! Titeln på mitt föredrag, det är Martinus som världslärare. Och då var det Olof, han påpekade att det faktiskt är sakens födelsesdag idag. Martinus, han ville ju helst inte att han skulle dyrkas som person, så, men ändå firade man ofta hans födelsesdag i Martinus Center Klint. Men det är därför att Klint är ju öppet på sommaren, och Martinus födelsesdag är 11 augusti, så man firar ju fortfarande Martinus födelsesdag på Klint varje sommar. Men Martinus tyckte att den viktigaste dagen, det var den 24 mars. Därför att den 24 mars 1921, då fick Martinus kosmisk medvetande. Och det säger han, det är ju hans missions födelsesdag, eller sakens födelsesdag. Där började det hela. Så det. Och det vill då säga att nu är saken 86 år gammal. Det är 86 år sedan att det fyller kosmiska medvetandet inkarnerade i Köpenhamn. På Martinus Institut har vi delat oss i två skolor. Den ene skola menar att Martinus besökte Lars Nibelwang i mars och fick dessa meditationsböcker av honom. Och andra som jag menar att det var i februari, så det har vi diskuterat väldigt mycket. Martinus berättar alltså att på jobbet, han jobbade på kontoret på ett mejeri som heter Enigheten. Och där var det en man som studerade moderna andliga riktningar. Och det har väl varit teosofi och antroposofi. Och Martinus frågade ju också denna mannen, har det något med bön att göra? Jo, det hade det också. Och då var Martinus mycket intresserad. Och där han kände då en man som heter Lars Nibelwang som hade några intressanta böcker. Och Martinus skulle gärna vilja låna lite böcker om det här. Och så skulle Martinus alltså besöka denna mannen, Lars Nibelwang. Och det finns vissa böcker där står att Martinus besökte honom i februari månad. Och så finns det andra där det står att Martinus besökte Lars Nibelwang i mars månad. Några tycker att det har inte gått så lång tid från hans första besök hos Lars Nibelwang. Men den här nya boken som har kommit ut, det heter Det tredje testamentet, den intellektualiserade kristendomen efterlämnade manuskriptet. Alltså det var Martinus skrev de sista 10 åren på en introduktionsbok med titeln Det tredje testamentet. Den kom ut i december 2004. Och där skriver Martinus själv att det var i februari. Det är kanske inte så viktigt, men jag tycker det ändå är intressant alltså att Martinus han kom alltså till denna mannen Lars Nibelwang. Och han visste ju allt möjligt. Och det var ju när Martinus hade besökt honom första gången, så lånade Martinus 2 böcker från Lars Nibelwang. Nej, det finns också olika meningar. Några säger han lånade en bok, och andra menar der faktisk at han lånade 2 böcker. Så vi deler oss i flera skolor. Men i alla fall skriver Martinus själv att han hade lånat en bok. Det finns en Lars Nibelwang. Han anger att han lånade 2 böcker till Martinus. Han har skrivit lite dagbok, och det skulle då vara Bhagavad Gita. Och det är väl sådan en hinduistisk bok, eller? Och så lånade Martinus också Vid mästarens fötter. Och den skulle ju vara skrivit av Krishnamurti. Men han har skrivit under något pseudonym som jag inte är helt säker på, jag kommer ihåg. Men det var mycket nära Al Capone. Men det var inte Al Capone, jag tror det var Alcyone. Men man menar i alla fall att på Annie Besants diktat nästan, då skulle Krishnamurti ha skrivit denna boken Vid mästarens fötter, när han var 15-16 år gammal. Men det ska jag återvända till.
För Martinus han skriver ju själv att i denna boken var det anvisningar på hur man skulle meditera. Men det finns inte någon anvisning i några av dessa två böcker om. Så därför vet man inte vilken bok. Men man vet i alla fall att Lars Nibelwang hade muntligen gett instruktioner till Martinus hur man kunde meditera. Så det är min personliga teori att det rent faktiskt är dessa två böcker som Martinus har lånat. Men Martinus han har ju skrivit det här 20, 30, 40 år efter han upplevde det. Så har Martinus inte haft helt klart för sig vad han har läst i boken och vad Lars Nibelwang har sagt till honom. För Lars Nibelwang har anbefalat, rekommenderat att han skulle ha sig en mycket bekväm stol. Och då gick Martinus och köpte en korgstol som var mycket behaglig. Och det finns också, jag tror det han heter Alf Lundbäck som faktiskt berättar lite om att Martinus han gjorde faktiskt lite försök med den här meditationen för han fick kosmisk medvetande. När man läser Martinus så är det som om att det hände den allra första dagen han satt och mediterade. Men det berättas också att de första gångerna när Martinus satt där i meditationsstolen, han tog också band för ögonen för att han bättre skulle kunna koncentrera sig. Att vid något tillfälle då rev han av banden med detsamma för han blev mycket förskräckt över det som hände. Och Martinus han tyckte det var en väldigt konstig stol. Det var som om den var elektrisk och magnetisk och det knirrade och knarrade och han tyckte nästan att den här stolen den var helt levande. Och så hade Martinus också försökt att lägga kuddar ner i meditationsstolen. Och så funkade den inte. Jag tycker det var en väldigt rolig berättelse att Martinus hade liksom fått för sig att det skulle inte vara kuddar i stolen. Han skulle sitta i den där. Så jag har i alla fall den uppfattningen att Martinus han besökte Lars Nibelwang i februari. Och så har han tagit tid på sig att köpa denna nya korgstolen, denna meditationsstolen. Och han faktiskt också har gjort lite försök eller lite. För han skriver faktiskt också i en artikel från 1946. När det var 25 år, alltså den 24 mars i 46. Där var det jo et 25 års jubileum. Og der holdt han et jubileumsforedrag. Og der sagde han faktisk, at den 24. mars, det var afslutningen på en hel serie andlige oplevelser. Så jeg mistænker altså, at han har gjort lidt forsøg, og så der lidt førløbersymptomer, før han fik de her to mycket starke oplevelser. Og det er jo de to, han har beskrivet i boken kring min missionsfødelse. Og han taler jo altså om det vita elddopet og det gyllende elddopet, der han beskriver det. Og det vita elddopet, det var en invigning ved Kristus. Det var en Kristus invigning, kan man sige. Martinus berättar att han satte sig i stolen med band för ögonen för bättre att kunna koncentrera sig. Det var alltså, enligt min uppfattning, Lars Nibelwang som hade berättat för Martinus hur han skulle göra muntligen. Och så gjorde Martinus det. Och det är då han upplever, han ser ett lysande punkt i horisonten som kom närmare. Och så upptäckte han att den där ljusande prick, det blir en Kristus gestalt. Och den såg precis ut som Kristusfiguren, som den danske bildhuggaren Bertel Thorvaldsen har skapat. Och den står ju i domkyrkan i Köpenhamn i marmor och alabastoriginalet står i Thorvaldsens museum i Köpenhamn. Och utifrån den alabastoriginal har det visst gjorts 10, 12, 14 marmororiginaler. Jag tror det finns en i Finland eller Estland och det finns också i mormonernas stora kyrka i Salt Lake City och sånt. Så det har gjorts fler kopior och det är där Jesus står så här med händerna för att ta emot människorna. Det sägs ju att Thorvaldsen han hade först satt armarna upp här så det skulle liksom att det var något triumf att Jesus skulle stå med armarna här uppe. Men han modellerade ju i ler eller vax eller sånt. Så när han kom tillbaks på morgonen och skulle fortsätta sitt arbete så hade armarna sjunkit ner. Så försökte han en gång till och satt upp armarna. Men nästa morgon har armarna också sjunkit ner. Och så fick han ju liksom för sig att han skulle stå så här med armarna som han liksom tog emot. Och det är något annat. En Jesus som blir pint på korset. Det ser han ju så för pint ut. Det här det var ju liksom mycket vackert. Och Martinus han älskade Bertel Thorvaldsens figur. Och så är det den här figuren kommer närmare och närmare. Och plötsligt då blir den levande. Och ibland är det sån mörk skugga som går över himlen. Och så kommer den ännu närmare. Och till Martinus stora överraskning så går den här levande Kristusgestalten in i hans egen kropp. Och då ser han något ljus, som en segla, som går ut ifrån honom själv, eller ut ifrån Kristusfiguren som gick in i honom. Och så såg han jordklotet, det snörade i ljuset
från Kristus eller från honom själv. Och han såg att det var kontinent med byar, han såg skepp och landskap och sånt. Alltså. Och så såg han att klotet roterade i detta ljuset. Och det var ju en mycket fantastisk upplevelse för Martinus. Och sen visste Martinus ju kanske, jag vet inte ja, helt vad det kanske det skulle betyda. I alla fall hade han en värdinna i det pensionatet han bodde. Hon hette fru Henriksen. Så försökte han berätta för fru Henriksen vad han hade upplevt. Men hon sa, nej det får du passa på med, du kan bli galen av sånt. Det blir man alldeles tokig av sånt, så sök med det. Så berättade Martinus inte mer. Men det finns också ett annat ställe där Martinus sa att han kände nästan så fort att meningen med det här, det var att han skulle gå i Kristi fotspår, att han hade fått ett mission eller en uppgift. Jag tror också han skriver det i dessa efterlämnade manuskripten, att Moses fick ju närmast order eller besked av Gud att han skulle leda judarna till det förgättade landet. Han fick ju alltså besked på att han skulle leda judarna, och han gick ju med judarna 40 år i öknen. Det har inte varit någon lätt uppgift. Att kommandera och hålla ordning på judarna i öknen där det inte fanns så mycket. Men han var ju också en mycket hård och maskulin man. Men ändå med en viss partiell invigning. Och där berättar Martinus att Moses, jag vet inte hur det står i Bibeln, men Moses, han fattade liksom inte hur han ensam man skulle föra ut en sån mission i världen. Det var ju ett stort jobb att göra, så det kunde Moses inte fatta. Hur ska jag klara av det? Och det var det samma med Martinus. Han tyckte också, hur ska jag klara av den här missionen eller arbetet som faktiskt hade blivit pålagt honom. Och han tolkade det så här, att när han såg klotet i ljuset från Kristus, så betydde det faktiskt att han skulle bli världslärare. Hela världen var i detta ljus från Kristus. Och han kände också att han personligen var invigd vid Kristus. Jesus Kristus, till att han skulle föra ut kristendomen till sin slutgiltige segel. Att han hade fått i uppgift att föra kristendomen det sista stycket fram mot fullkomlighet. Och det är ju klart att Martinus, en liten man i ett litet rum på jaktvägen i Köpenhamn, det var jaktväg nummer 52 år. Jag vet inte om ni på svensk TV har hört om jaktväg nummer 69, där det fanns ett ungdomshus. Det har varit mycket kravaller i Köpenhamn, och de har haft bål i gården och sånt. Det var i nummer 69. Men Martinus, han bodde i nummer 52, så det var så ganska nära. Jag vet inte om ni vet, men Martinus Center Klint, det ligger på Klintvej nummer 69. Och de här ungdomarna, nu går de och gör graffiti överallt i Köpenhamn och skriver 69. Så nu har jeg foreslået inspektør Egil Christensen i Klint at invitere ungdommerne til Klint. Det kan dem jo være uden for høgsæson. Der findes det jo godt om plads, så det går han lige og tukker på, om han skal invitere dem. De er jo så glade i cifren 69. Nej, men Martinus, han har det også lidt svårt at forstå. Hur skal jeg, ensam liten mand, hur skal jeg føre kristendomen frem til sin fuldkommeliggørelse? Det kunne han ikke rigtig helt forstå i børnene, men han kendte altså der, at han har fået en sådan mission og en sådan opgift. Og der dagen efter, då satte han sig igen i stolen, og der oplevede han det gyldne elddåbet. Og det var jo det, at han satte sig i stolen, og så kendte han, at hans krop forsvandt, at huset forsvandt, allt skapat försvann, i och för sig både den fysiska och den andliga världen, alltså allt försvann. Och om man då ska se det med en annan kosmologiterm, så hela extra försvann. Han upplevde alltså det högsta man kan uppleva. Han upplevde hur nära man kan komma Guds medvetande eller gudomens medvetande. Allt vad som kan upplevas, så har ju en vibration, det rör sig. Om det er noget, som ikke alls rører sig. Om det ikke var nogen rørelse alls, så var det ingen, der oplever. Og der ser Martinus, at han var i et gyldt ocean. Han var i gyldt glorien, da det fandt mængder af små, tusindtals, milliontals gyldt tråder, som vibrerede i den ene enden. Men så gik de ligesom ind i stillheden. Han kom til en vis rand, og der forsvandt gyldtråderne, og der forsvandt rørelsen. Og der gik han ind i stillheden, eller ind i det, som han selv kalder for X1. Han oplevede altså den allerhøjeste
det allra högsta man kan uppleva med sinnen, alltså med de kosmiska sinnen. Och då kände han, nu är jag i Gud, nu är jag i Guds medvetande. Det här, det är det högsta som går att uppleva sig. Och han har pratat väldigt ofta sen om guldglorien. Alltså han har skrivit om det i Livets bok, band 6. Då skriver han om de gyllene trådarna. Men i sina allra senaste föredrag och i den här bok med de efterlämnade manuskripterna, då skriver han flera gånger och refererar till guldglorien. Och där säger han också, alla levande varelser, de förenas i guldglorien och blir till gudomen. Han säger att alla levande väsen är en del av gudomen. Vi är alla förbundna med gudomen. Och när han upplevde guldglorien, då kunde han känna alla levande väsen, de är ett. Alltså alla levande väsen har liksom en del av den där guldglorien. Alltså en del kan man också säga av X2. Alla levande väsens X2 smälter ju samman till ett stort X2. Och alla levande väsens jag, X1, går också samman till X1. Så det var en mycket upphöjd och en mycket stark upplevelse. Och när Martinus blev 90 år gammal så höll han ett tal som har varit i kosmos. Den går under titeln Kristusprincipet. Och då skulle Martinus berätta om när han fick sin invigning. Och han skulle berätta om hur han upplevde guldglorien. Och då blev han så rörd. Så han alltså började gråta eller sådant. Alltså han blev så rørt. Så han kunde inte tala kanske 20-30 sekunder. Det var mycket gripande att uppleva. För då kände man verkligen. Det var det största som Martinus har upplevt i hela hans liv. Det var det högsta. Och det var alltså också att uppleva Guds medvetande. Och så kom han så. Och så fortsatte han med full kraft och fortsatte. Och då skriver han i den där artikeln i 46 att sen fick han huvudvärk. Men när det liksom huvudvärket, han hade använt nya centra i hjärnan som hade gett honom huvudvärk. Och när det huvudvärket det försvann så upptäckte han att det var inte endast det att han har fått en invigning, en speciell upplevelse. Han kände att han har fått en utvidgning av sitt medvetande. Han har fått ett kosmiskt medvetande. Alltså han har fått en permanent förändring av sitt medvetande. Och han sa att han hade tillgång till all vetande universum. Han hade tillgång till universums ocean av vetande. Varje gång han hade en fråga så fick han ett svar. Och han har själv berättat att det allra första han undersökte efter sitt kosmiska medvetande, det var månen. Han tänkte, vad är månen för någonting? Och då fick han alltså vissa upplysningar på månen, men han har inte skrivit så mycket om det. Men han har sagt att månen är ett klot lik. Att månen en gång har varit en levande klot och det har varit liv på. Jag vet inte om det var helt säkert, men jag tror nog Martinus har den åsikt att månen inte tillhör vårt solsystem eller inte tillhör jordens system. Att den faktiskt har kommit utifrån, alltså som ett lik. Och har blivit uppfångat av jordens gravitation. Men det har man, jag tror det är 4 eller 5 olika teorier inom vetenskapen hur månen har uppkommit. Men Martinus han menar det tror jag nog att den har blivit uppfångat vid tyngden. Men han har inte skrivit så mycket om det. Men det var ju ganska utroligt att varje gång han inställde sitt medvetande på ett andligt problem så fick han svar på det. Så Det är något annat. När jag har frågestund i Klint, så pratar jag hela tiden och håller ett extra föredrag. Så får folk svar på något, som de inte har frågat om. Men så funkar det inte med Martinus. Då får han endast svar på det, han själv har frågat om. Men han var inte intresserad i tekniska frågor och sånt. Han berättade om, han kunde se, att det skulle komma en ny energiform, en fri energi, man skulle kunna ta ur luften eller sånt. Men han sa, intuitivt kan jag se, det er möjligt. Men det tekniske, det intresserar jag mig inte för. Jag kan inte säga hur det ska göras, men intuitivt så kan jag uppleva att det är möjligt att komma att upptäcka en ny energiform. Så det vill ju säga att Martinus har alltså fört för sig att han skulle bli världslärare. Och då är det ju intressant med också med de tidigare världslärare. Hur blir en världslärare mottaget här på klotet? Finns det någon välkomstkommitté eller något som byter välkommen eller hur funkar det? Men då har vi ju ett exempel med Jesus. Att det är ju mycket intressant att det finns ju många profetier i Gamla Testamentet om att Messias ska komma. Att det ska komma en ny världslärare, en ny världsåterlösare. Det är ju också beskriven bland annat det där med att han skulle på ett äsel rida in i Jerusalem. Det var ju redan profeterat i det gamla testamentet. Så när Jesus där vid påsk var på väg upp mot Jerusalem, så hyrde lärjungarna eller Jesus också en åsna, för att det skulle bli liksom det hade profeterats
i Bibeln. Men det intressanta var ju att när det stod i det gamla testamentet, så var det ju judarnas heliga skrift. Så de hade ju föreställt sig att han skulle ju komma i templet, alltså Jesu eller Messias återkomst, eller alltså Messias skulle komma. Det skulle ju först gå i templet, alltså kanske som någon präst eller ypperste präst. Alltså de var ju helt övertygade om att när Messias kommer, då blir det inom ramarna av den jüdiska religionen. Att han ville komma i vårt centrum, för det står ju i vårt heliga skrift. Och så var det ju det att Jesus, han kom ju helt utifrån. Och de har ju den dag i dag inte accepterat att Jesus är den Messias som har kommit. De har inte accepterat. Så man kan ju nästan säga alltså att Jesus han kom ju bland hedningarna och inte bland judarna. Och man kan ju nästan säga då, om man ser Martinus som en världslärare, att historien har upprepat sig. Att då står det ju, då säger Jesus ju själv om sin återkomst. Det står ju i Johannes evangeliet, tror det är 14 och 16 kapitlet, står det om Jesu återkomst. Och det ska ju då vara i form av sanningens ande eller den heliga anden som ska komma igen. Och Jesus han beskriver hur hans återkomst ska forma sig. Och de kristna, de väntar ju fortfarande. Det är intressant, om man läser Johannes evangeliet, så tror lärjungarna, det kan till hända om 5 år, eller 10 år, eller 20 år. De frågar och frågar Jesus, och man kan liksom förstå, att de tror, att det bliver i deres egen tid, at Jesus skal. Og der har det jo gået 100 år, det er gået 1000 år. Jeg ved ikke om de har forloret håbet, eller de fortfarande tror det. Men det er jo klart, at de kristne tror jo også, at Kristi återkomst skal blive inom kyrkan. Men det bliver jo faktisk altså de humane materialisterne, det er de som har vækst ur trosreligionen, som har blivet humane materialister, som er et logisk tænkende, som kommer at interessere sig for den andlige videnskaben. Så der kan man se, det er jo også set med kristne øgon, så er det jo igen hedningarna som tar Martinus till sig och inte inom kyrkan. Så man kan nästan säga att historien upprepar sig. Att när världsläraren kommer, så blir det inte i någon inkapslad förening, i någon inkapslad religion eller någon inkapslad sekt. Det blir på ett helt nytt sätt. Och så tänkte jag att jag ville referera lite till några profetier om Kristi återkomst. Men det är ju klart, alltså det finns ju först och främst Jesus egna profetier. Och Martinus lade där i den där boken den intellektualiserade kristendomen mycket viktigt att Jesus understryker att han ska inte komma igen som en fysisk person. Jesus understryker hela tiden, det är sanningens and. Det är den heliga anden som ska komma igen. Och han säger också om de säger att jag är i kamrarna, då tror de inte. Om de säger alltså att Jesus när han kommer igen, att jag är i öknen, då går inte där ut. Så det är ju liksom att Jesus understryker, det är inte den fysiska personen som ska komma igen. Det är alltså hans ande som eller sanningens ande som ska komma igen. Och det är ju också intressant när Martinus säger att hans verk, det är andlig vetenskap. Det är ju också den heliga anden, alltså det är ju vetandet om sanningen. Så där har Martinus ju också lagt vikt vid att det är inte personen, för det hörde ju till, det säger han, det hörde ju till världsåterlysningen i gamla dagar, att det var Buddha, Jesus och Muhammed och sånt. Det hörde till tidigare tiders världsåterlysning, att man skulle ha en person och följa en person och tro blind på en auktoritet. Martinus jämför ju religionerna med barnkläder. När barnen växer så får de ju ha nya kläder. Det är dyrt att ha barn, har jag hört. För så köper man nya kläder åt barnen, och efter ett år så har kläderna blivit för små. Så får man köpa nya kläder, så växer de ur dem, så får man köpa nya kläder igen. Så det är ju dyrt. Och på samma sätt är det också att man kan se mänskligheten utveckla sig. Och då är religionerna ju också som barnkläder. Men då kanske en religion håller 1000 år eller 2000 år, men så blir den föråldrad och så må man ha en ny. Det finns ju många gamla primitiva religioner. Och då kommer vi också se att man växte ju ur gamla testamentet och måste ha nya testamentet. Och nu har man växt ur nya testamentet och ska ha har tredje testamentet, så det är ju liksom sådan en, man växer ur religionerna. Men Martinus han hade också läst lite av Nostradamus profetier, som också hade profeterat om en ny vetenskap. Det fanns en dansk som hette Holenberg, som hade skrivit om Nostradamus profetien. Dem tyckte Martinus inte om. Men så var det en man som hette Billenstein. Det tyckte Martinus. Det var en bra fortolkning av
Nostradamus profetier. Och Billenstein har ju så skrivit en bok i 1920. Och det var bara 8 månader före Martinus fick sitt kosmiska medvetande. Och det är ett helt kapitel i denna boken som heter Den nye tro. Men han har översatt från franska. Det var ju Le Nouveau Loi. Loi på franska betyder lov. Och det karakteriserar ju egentligen kosmologin bättre. För den andliga vetenskapen, den behandlar ju de andliga lagarna. Så det är ju egentligen den nya lagen. Så på ett sätt var det en lite dålig översättning och säga den nya tro. Men det får han ju, man får ju ursäkta honom. För han kanske var ju mer det här religiösa univers. Och han har skrivit flera saker. Alltså, då har han plockat ut saker, alltså Billenstein, från Nostradamus profetier. Det finns jo, de här 4 linjer där vers. Och ett av versen går ju på att man ska sluta med likbränning. Det ska jag inte gå in på så mycket, men det finns ju den här bok Bisättning om kärlek till mikrokosmos. Och det är en överträdelse av kärlek mot mikrokosmos att kremera liket. Så det är lite intressant att det faktiskt också står i Nostradamus profetier att det ska man sluta med när den nya lagen kommer eller den nya tron kommer. Det finns många karakteristika som stämmer. Det är också något med att man ska ha ett personligt gudomsförhållande. Och det som ligger i, det var det, nu vet jag, det var det jag glömde när jag sa det här med religionerna, att det här förälderprincip med världsåterlysningsprincipet, att det kommer profeter och underviser, det ska sluta med att vi ska själv bli auktoriteter. Alltså tills nu har det varit personer som man har trott blind på auktoriteterna. Och det är inte så dåligt. Det är inte så dåligt att tro på Jesus blind och göra och försöka göra som Jesus sagde. Då går det inte så galet. Men det är ju inte målet med utvecklingen att vi ska följa en person och tro blind på en person som är en auktoritet. Och Jesus fick ju stor auktoritet därför han kunde göra mirakler och sånt. Det sista steget i utvecklingen, det måste vara att vi själv förstår livslagarna. Och att vi blir självständigt tänkande människor. Och därför är det också att det är det som är syftet med Martinus. Det är att hjälpa människorna till ett självständigt tänkande. Och därför har Martinus också kallat sitt huvudverk för livets bok. Sju chocka band. Och det är därför att vi ska lära själv att förstå livets språk. Vi ska själv tolka livet. Och vi ska själva få ett totalt personligt förhållande till Gud, till universum, till kosmos. Vi ska inte ha präster, påver och kyrkor och alla dessa mellanled. Vi ska ha en 100% personligt förhållande till gudomen. Och det är lite intressant att på den allra första sidan i Billensteins fortolkning av Nostradamus, så står det, ni tror det kanske knappast, men alltså denna nya läran, denna nya tron, den ska utgå för vårt gamla land, Danmark. Och han skriver att det ska komma och hända ganska snart. Ibland kan man misstänka att Billenstein tror, det är hans egen bok. Man kan ha en liten mistanke om, at Billenstein tror, at det er hans bok, som har et sådan format, at det faktisk er den, som er den nye troen. Men han skriver det ikke så direkte, men det er interessant, at han udgiver den i juli, eller august i 1920, 8 måneder senere, da får Martinus altså sit kosmiske medvetende. Så det var jo også ganske interessant, at han med at blive udgivet, precis før Martinus fik sit kosmiske medvetande, så det er jo lite mere pålitligt, at så kan han ikke have vist om det i førvæk, så at sige. Og det findes også en serbisk sigere, tyvärr har jeg jo glemt hans navn, men Martin Marinković, som har översat hele Martinus huvudværk til serbiska. Han var færdig med klar med livets bog band 1, når Martinus man firede 100 års jubilæet. Det gjorde man då i august i 1990. Då kunde Martin Marinković överlämna livets bokbandit på serbiska som en speciell gåva, jubileumsgåva. Och i jubileumsutgåvan av Kosmos, det är ett väldigt tjockt nummer som kom i augusti 1990. Där skriver han en artikel med överskriften Mannen från Norden. Och den här serbiska siren hade alltså förutspått att det skulle komma en stor profet i Norden. Och han hade en karakteristik att det var en liten man som skrev sanningen. Men han samtidigt ville inte förstå honom. Han ville inte bli förstått. Och han skrev också att han ville få många alltså senare skulle han få fler anhängare, men det skulle också bli många falska anhängare, alltså några som liksom ställde till med problem. Men skriver han, den skulle alltså få lite motstånd och också falska vänner. Men eftertiden ville komma att erkänna att han faktiskt hade skrivit sanningen.
Och det är också intressant att Martinus fick ju inget erkännande i sitt eget liv. Det var ju bara några få tusen människor i Martinus egen levnadstid som kunde se att han faktiskt hade skrivit sanningen. Och nu har Martinus ju dött. Han sa i sin egen tid, jag skriver inte för de människor som lever idag. Jag skriver för framtidens människor. Och det vill ju bli miljoner och miljoner av människor som vill komma och läsa Martinus böcker. Så det var ju verkligen ett litet fåtal som hade läst. Det var också lite intressant, nu hoppar jag tillbaka, att det var ett av versen i Nostradamus, där Nostradamus förknippar honom själv. Han nämnde den orden där han är född. Och så pyramiderna i Nildeltat. Och så är det kungen av Danmark eller prinsen av Danmark. Men jag tror inte det är kronprins Frederik som Nostradamus har skrivit om. Jag tror snarare det är en symbolisk framställning för Martinus, kungen eller prinsen av Danmark. Han skrev inte i detalj, men det var ändå intressant att det blir liksom knyttet trådar mellan Nostradamus, pyramiderna och då alltså faktiskt Martinus. Martinus var ju mycket upptagen av pyramiderna, för det är också en del av världsåterlösningen. Alltså det är ett kosmiskt förälderprincip. Och Martinus säger att pyramiderna, de är 80 eller 90 000 år gamla. Och det var första gången att de primitiva jüriska människorna kunde ta någon andlig vägledning. Så det är ju klart att det var en stor vändpunkt. Och Martinus menar alltså att det har varit kosmisk invigda väsen som har varit hjälpt till med att bygga pyramiderna. Och han säger att alla vetenskapens principer är nedlagt i pyramiderna. Och det finns också något i pyramiderna som man inte har funnit nu eller förstått. Så liksom att man vill komma att förstå att alla vetenskapens stora principer är nedlagda i pyramiden. Och det står ju också ett ställe i Bibeln att om ingen vill tala, om ingen vill stå fram och tala sanningen, så ska till sist stenarna ropa. Och Olav Johansson har ju också skrivit en gång en artikel i Kosmos om det här med pyramider och stenarna ska ropa. Men alltså Martinus har sagt till en medarbetare att han menade att det var det som det kunde syfta till i Bibeln. Alltså det att om ingen vill tala sanningen, så ska till sist stenarna tala. Det kunde ju vara intressant om det på något sätt att man ska komma hitta något i pyramiderna som kommer att bekräfta Martinus analysen. Det kan ju vara att det finns några av Martinus symboler i pyramiden eller något i konstruktionen som visar hen till Martinus. Och det skulle ju bli mycket intressant att se vad stenarna kan säga om kosmologin. Det är min egen fantasi, men jag tycker ju strålkorset är en sån vacker figur. I gamla dagar var den ju alltid på framsidan av livets bok och småstyckerna strålkorset. Varför skulle man inte, när man kommer in i ett kammer som har varit stängt i 80 000 år, så öppnar man kammaret och vad ser man? Martinus strålkorset. Det skulle ju vara roligt om det var något åt det där hållet. Men Martinus har själv talat om tre stora begivenheter. Han talade om pyramidebegivenheten, Mosesbegivenheten och Kristusbegivenheten. Det var tre stora viktiga punkter där. Och nu har jeg liksom talat lite om det här med pyramidebegivenheten. Så han har också pratat om Mosesbegivenheten. Men det var på gamla dagar. När han skrev det här, det tredje testamentet, så han, det var konstigt. Det har jag aldrig tänkt på tidigare, det der med Mosesbegivenheten. Det var också en mycket stor begivenhet. Och det står ju också att Sinai berg blev avspärrad och Moses skulle gå ensamt upp på berget och få de 10 budsorderna. Och Martinus, han menar rent av alltså att han hade i alla fall ett tag där han pratade om UFOs. Han sa, ja det där med UFO, det står det om i Bibeln. Och då refererade han alltid till tre ställen i Gamla Testamentet. Och det var Jesekiel första kapitel, om man läser det. Det är en ren UFO-beskrivning. Och så är det Moses på berget. Det menar han också var sådan en slags UFO-begivenhet. Och så var det också med när Sodoma och Gomorra blev förstört. Så kom ju Herren Gud med två änglar till Abraham och de parlamenterade om. Abraham sa till Gud, kan du inte skåna att Sodoma och Gomorra, han hade lite familj där, du behöver inte heller att förstöra det. Och till sist går Gud med på, om du kan finna 10 rättfärdiga, då ska jag skåna Sodoma och Gomorra. Men senare så Martinus, det där med UFO och sånt, det trodde han inte på. Alltså det där med att man kan bli kidnappet av en UFO och komme upp och så blir man undersökt biologisk och medicinsk, så sa Martinus, det stämmer inte alls. Det är allt för jordbunden. Hade de kunnat
forklare noget, som var helt utroligt, då kunne jeg bedre tro på det. Men altså, om det verkligen skulle være mennesker, som havde sådan en formåge, at de kunne materialisere og sådan, då skulle de ikke være interesseret i at gøre fysiske, medicinske undersøgninger. Han sagde også om teosoferne og sådan, ja, de gør jo astralvandringer og sådan. Det er jo næsten ikke som her på det fysiske plan, at man går og vandrer og ser ulike lokaliteter og sådan. Næh, sagde han, om man var indstillet på kærlighed, då skulle man få opleve helt andre saker. Det andre, det er så der mycket jordbundet. Men han har ändå, ja, han på gamla dagar lämnade han lite det där med UFOs, men han talade trots allt om materialisationer från det riktiga människoriket. Alltså världsåterlösningsprincipen och världsåterlösarna har ju rot där i det riktiga människoriket. Så han talar alltså faktiskt om UFOs eller sådana andliga krafter som materialisationer från det riktiga människoriket. Och det var ju en stor överraskning för flera medarbetare att Martinus tyckte att det var intressant att läsa om Uri Geller. Det var en som heter André Puharich som skrev en bok om Uri Geller. Och den blev ganska snabbt översatt till danska och Martinus fick dem som en gåva i 1973. Og der er kanskje nogle af jer, som kender Bertil Ekström, som dog for et år siden. Han tykte, det kunne ikke alt stemme. Det var helt aldeles utroligt. Det kunne ikke stemme. Og jeg tykte også, det var mye specielt. Men Martinus læste boken med stor interesse. Mye stor interesse. For Martinus, han skriver jo om mirakler. Han skriver om materialisation og dematerialisation. Så derfor var det mye interessant for Martinus at læse om, hvad som Uri Geller gjorde. Han ansåg ikke Uri Geller for specielt højudviklet. Men han hadde altså psykiske formåger. Han så, han hadde veldige andlige muskler. Altså han hadde et næsten for stort sjenslokrop, eller liksom at hans astralkrop var liksom lite forvækst, altså lite for stort. Så han hadde altså veldige andlige formåger. Og kun altså, og der beretter Uri Geller jo også mye om, han har mødt flygende talrikker, og de går besked på kassettband, og visker der ute meddelerne efteråt og alt sånt. Og Martinus tænkte, åh, men det kan mye vel stemme. Og han var mye optagen af det der med Uri Geller. Og det var faktisk i sammenhang med, han læste boken om Uri Geller. Han bør da prate om det her med flygende tefart i Gamle Testamentet. Men de kommer ikke i dag, for vi skulle blive så forskrækte. Men han mener det der på det Gamle Testamentet, når englander viser det sådan, det var materialisationer for de rigtige menneskeriet. Men nu har vi blivet så materialistiske, vi skulle blive redde og få chok, om de materialiserede sig. Der var også nogle medarbejdere, som så til Martinus, når han var rigtig gammel. Martinus, du skal love os, at du kommer igen. Du måste materialisere det for os, så vi kan se, at du fortsat lever. Ej, så Martinus, det kommer jeg ikke til at gøre. Ni bliver bare forskrækket, ni bliver chokket, om jeg skulle vise mig. Så sådanne fænomener før kommer ikke så mye her i vores kanskje materialistiske tider. Og så er det jo også selve Kristusbegivenheden, som Martinus jo også i den der boken, den intellektualiserede kristendom, de efterlemnede manuskripterne, beskriver som et kosmisk glimt i jordklotets medvetande. Op til korsfæstelsen var det logisk at ge igen. Det var logisk at hæmne sig. Tand for tand og øge for øge, altså. Det var logisk. Og man havde jo ikke før set, om det kunne gøres anderledes. Men Jesus, han bort for sine fiende for at forlåte dem. De ved ikke, hvad de gør. Så Martinus. Det var første gang, det blev demonstreret, at man kan gøre det på et helt andet sæt. Og det var en så stor oplevelse. Han sagde ofte, op til korsfæstelsen var det logisk at hæmne sig. Men efter korsfæstelsen var det ikke logisk længere. For nu havde de demonstreret sig. Det tykte Martinus, det var det allervigtigste i hele Jesu mission. Det var det absolut forlovelse. Even om man bliver pint og plukket og tortureret. Man bliver ikke ej, man bliver ikke tortureret. Man beder for dem. Vi bliver jo irriteret på småsaker. Men vi skal komme så langt, at even om vi bliver korsfæstet, at vi ikke bliver irriteret. Så på et sæt er livet også en lang og større eller mindre korsfæstelse. Men vi skal ligesom lære os at forlåte og gå hele vejen. Nå, men jo, det bliver lidt rørigt det her. Men det var de her tre begivenheder med pyramiderne og Moses og Kristus begivenheden. Og så holdt jeg på at berette lidt om de her ulike profetierne. Og der skulle jeg også ville nævne Rudolf Steiner. Han var jo til en børjan med i den teosofiske rørelsen. Men så var det jo Annie Besant, som på den tiden var præsident for den teosofiske rørelsen. Hun mente jo, at Krishnamurti skulle blive den nye messias, Maitreya, den nye værtslærere. Og det mener det altså Steiner, det kan ikke stemme. Han har kanskje oplevet Krishnamurti. Så han lemnede teosofien i 1913, og så børjede han for sig selv og gjorde så en den her antroposofiske rørelse. Men det er interessant,
Att två saker jag ska säga om Steiner. Och det ena det är att det var en dansk som heter Bernhard Löv som var president för det antroposofiska sällskapet i Danmark. Han besökte Steiner i Dornach i Schweiz, eller visst det ligger. Eller det Österrike? Nej, Schweiz tror jag det. Men i alla fall där, han besökte Steiner i Dornach i hans huvudkvarter. Och jag tror Steiner dog i 1925. Så han var där nog ganska få år före Steiner dog. Och då fick Steiner alltså en vision av mannen från Norden, att det skulle komma en stor världslärare i Danmark. Och så sa han till Bernhard Löv, det ska vara någon som ska hjälpa honom, de ska ta emot honom. Och då har Steiner beskrivit att det skulle vara en man på 30 år, och han har givit vissa beskrivningar. Och det skulle också vara mörka moln, men då skulle det komma en rift i skyarna, så liksom att det kom ljus igenom. Och, alltså då har Bernhard Löv av Steiner fått instruktioner om att åka hem till sitt hemland och ha öppna ögon och se till att hjälpa när denna mannen kommer. Och det har ju skrivits i erinringsboken. Men då de danske antroposoferna läste erinringsboken, då blev de lite sura eller irriterade och sa, det stämmer inte det där, det är något ni har diktat. För det finns inte i arkiverna i Dornach, det finns inte skrivet, det finns inte i några antroposofiska arkiver. Men det är ju inte allt som har blivit fört ner skriftligt. Jag har i alla fall på institutet också sett att Bernhard Löv har i 1929 skrivit ett brev till Gerner Loschen. Och där refererar han till något som Steiner har skrivit, det är uppenbarligen några brev eller skrift som heter Steiner-cyklus. Och det var en Steiner-cyklus 1909 eller 1910. Då har Steiner skrivit om Kristi återkomst. Och det var väl, men då skriver han de eteriska vidarkunst Kristi. Alltså att det var alltså Steiner var inne på, alltså eterisk, alltså en andlig genkomst. Och det är också intressant att Steiner liksom hade fört för sig att det var inte så det där viktiga med personen. Att personen kom igen, det var ju mer en eterisk återkomst. Och det kan man också säga, det är ju också den andliga vetenskapen, att det är på så sätt att den skulle komma igen. Så man kan säga att det finns alltså muntligt från Bernhard Löv, men det finns också lite skriftligt i den här Steiner-cyklus, där han liksom beskriver också något om att när han kommer, då ska han alltså själv säga, vem han är. Det är inte så, att andra ska upptäcka det. Det var ju också ligesom när Jesus blev gripen av romerne og sånt. Hvem søger ni? Ja, de søgte jo Jesus Kristus. Det er jeg. Altså ligesom han, eller hvem er du? Jeg er Guds søn. Så det var ligesom ingen tvekan, at Jesus han forsøgte ikke at dølge, hvem han var. Altså det hørte med til Jesu mission. Han skulle stå frem og sige, jeg er Guds søn, eller jeg, at han var den der værtsåterløseren. Og det har Steiner også beskrivet om den nye værtslæren. Og det får man jo også sige, at når Martinus på gamle dagerne, då så han jo, hele mit værk, det er det tredje testamentet. Og han så jo altså også, at opfyldelsen af profetien om Kristi återkomst, at talsmanden eller sandhedsånden skal komme, det er mit værk, det tredje testamentet. Det er jo klartekst. Altså det kommer man for mig at sige, det er jo mye, mye starkt eller mye klart, at han så det jo blandt andet i sin næst sidste fødselsdag, der står. Han så, nu har jeg fået autoritet, altså han ligesom havde fået nogen impuls fra den andlige verden. Nu fik han altså stå frem med fuld kraft og sagde, mit værk, det er opfyldelsen af den bibliske profetien. Og han har ikke sagt det så tydeligt, men ni ved jo, på fremsiden af livets bog, findes der en Kristusgestalt over skyerne. Og det står jo også i Bibelen, ved Kristi återkomst, at Kristus skal komme igen på skyerne med myggen herlighed og kraft. Og det er jo også interessant, men faktisk. For Martinus havde jo først strålekors, men til slut fik han sig for sig, at det skulle være den her symbol med Kristus, som skulle på fremsiden af livets bog. Der kan man også sige, det at han valgte at sætte netop det symbol på fremsiden af livets bog, det er jo også, derved blev en bibelsk profeti opfyldt. Så det er jo faktisk opfyldelsen af profetien om Jesus, som skal komme på skyerne med myggen herlighed og kraft. Men Martinus har olika, jeg skulle ville sige, at han har tre tolkninger, enligt min uppfattning, av Kristi återkomst. Till en början så han alltid Kristi återkomst, det hände i människorna själv. Han säger också i julevangeliet att vi börjar som enpoliga väsen i djurriket och så börjar den andra polen att växa fram, man börjar bli dubbelpolig. Och då säger han ju, den nya polen som börjar växa fram, det är ju Kristusväsendet. Och Kristus blir ju född i stallet. Och det vill också säga att man är ju i stallet, det är djurriket. Man är en pol i djurriket. Och så börjar den nya polen att växa fram. Så börjar det mänskliga att växa fram. Så det kan man också säga att det är alltså Kristus barnet som börjar att växa fram. Och till slut ska det där Kristus barn ju bli vuxen. Och nu är kanske Kristus barnet också i tonårsåldern.
Men alltså när Kristus barnet har blivit vuxen, så blir vi alltså dubbelpoliga och får kosmisk medvetande. Så det är ju också en fin tolkning, och jag tror det är väl en tolkning som de flesta tycker om. Kristi återkomst, det menes därmed att det är ju när vi själv får kosmisk medvetande. Och det är lite intressant att när Martinus förklarar symbol nummer 23, som man också kallar för ljuset, som är på framsidan av livets bok med Kristusfiguren, i slutet av symbolförklaringen, så skriver han att när kandidaten eller aspiranten, alltså på ett tidspunkt, så står man i den stora födelsesförgård. Man har fått kosmiska glimtar och nu är man liksom aspirant till att få kosmisk medvetande. Och då skriver han att det gäller för alla samtliga väsen. Att när aspiranten är klar, då kommer det en Kristusvarelse eller vederbörandes världsåterlösare och öppnar talangkärnorna för kosmisk medvetande. Och det vill så också säga faktiskt den där invigning som Martinus fick vid Jesus, kan man säga. Det var ju ett tecken på att han var invigt vid Jesus till att han skulle föra kristendomen fram till sin slutgiltiga seger. Men nu kommer jag att hoppa i det, fordi jeg tænkte på Esperanto. Der taler man også om, at Esperanto skal vinde nogle gange, og man skal komme ud over hele verden. Og inden Esperanto-rørelsen prater man om La Fina Venko, den slutgiltige segen, eller den endelige segen. Og det er interessant, at Billenstein, som tolker Nostradamus profetier, han skriver også, at denne nye loggen, denne nye tron, den skal føre kristendommen frem til den slutgiltige segen. Og Martinus anvendte næsten præcis samme udtryk selv. Han siger, at det har blivet hans opgift at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Det er jo mange mennesker i dag, som tror, at kristendommen har spillet fallit, den har gået bankrot. Hvor mange mennesker går i kyrken i dag? Kristendommen har förlorat. Men Martinus definierar ju snarare kristendomen som ett sätt att bete sig på. På den ser vi væremåde. Alltså att det är det där, att det som man gör. Så Martinus vill alltså definiera, man är kristen om man handlar som Jesus handlar. Man är inte kristen, därför är man medlem i ett samfund eller med i en sekt. Det är inte det gör att man är kristen. Så man skulle nästan kunna säga, det spelar ingen roll om det är en liten grön man från Mars, om det är en hindu eller en buddhist eller en materialist eller en muslim. Om de uppför sig, om de handlar som Kristus, då är de kristna. Och då kan man i alla fall säga, då har kristendomen mycket, mycket stor framtid. För vi ska alla komma att bli mer humana och mer kärleksfulla. Så på så sätt då kan man säga att kristendomen har inte alls spelat fallit. Kristendomen har en oerhört stor framtid. Så det vill jag säga att det kommer till kristendomens slutgiltiga seger. Eller alltså att alla människor på klotet här ska komma att bli kristna i den betydelsen att de ska praktisera nästa kärlek precis liksom Jesus har gjort. Så därför kan man nästan säga att Martinus, han omdefinierar kristendomen. Han gör det i en mycket, mycket bred betydelse. Och faktiskt så identifierar han ju alltså kristendomen med nästa kärlek, men också med den fullkomliga sättet att handla på. Så även på planeter där Jesus inte har varit på besök, men om de är i det riktiga människoriket, då är de också kristna. Därför de praktiserar nästa kärlek och har blivit helt fullkomna. Ja, det blir ett litet maratonföredrag. Jag har först klar med inledningen nu. För jag hade också lust med att prata lite om alltså inom teosofin, där är de två stora, det är ju Jelena Blavatsky och så är det Alice Bailey. De har ju skrivit mängder av böcker. Men det finns också två andra. Det finns Annie Besant och Ledbetter, Charles Ledbetter. De har också skrivit många böcker. Och det är ju mycket intressant med det hela historien med Krishnamurti. Martinus blev född 1890. Men 5 år senare då föddes Krishnamurti, alltså 1895. Och de blev båda två 90 år gamla. Så de har ju nästan levt på samma tid. Och i 1910 eller 11 var det en man som hette Orondale i Indien. Han hade fått för sig, nu kommer det snart en stor världslärare. Så han gjorde en indisk organisation som skulle ta emot denna världsläraren. Men då var det så att Ledbetter och Annie Besant, de hade också en känsla av att det måste komma en ny världslärare. Så de tog liksom kontakt med honom. De förvandlade den här organisationen till en världsorganisation. Och den kallade man så Stjärnan i Öst.
ordnen av stjärnan i öst. Och den var alltså precis anlagt på att de kände in, nu kommer det snart en ny världslärare. Och nu ska vi göra allt vad vi kan för att ta emot denna nya världslärare. Och de samlade ihop pengar och de gjorde en jättestor organisation. Och det började alltså i Indien, men det kom väl upp i 50-60 länder där var medlemmar. Och det berättas då att någon gång Ledbetter var nere vid stranden och tittade på vackra pojkar. Så såg han en pojke på 14 år som han hade en helt ovanlig aura. Han skriver att det var inte en enda partikel av själviskhet i denna pojkens aura. Och det var då 1909 där. Och det berättade han då för Annie Besant och de fick liksom för sig. Det är han som ska bli messias. De pratade mycket om Lord Maitreya. Istället för att använda ordet messias så sa de Maitreya. Men de hade en annan uppfattelse. Martinus menar då att det är en världslärare som blir född som får öppnat sina egna talangstjärnor för Kristus medvetandet. Men de menade att när Kristus skulle komma igen så var det så att säga en vanlig människa som skulle besättas, som skulle överskuggas av denna Lord Maitreya. Alltså de pratar om en transfiguration, alltså man skulle helt förändra personlighet när liksom att man skulle, när Kristus skulle komma tillbaka. Så det är ju det är sådan en lite mere spiritistisk version, at det er til enkelt, at en menneske skal blive besat af Kristus. Her er det jo faktisk en Kristusvåelse, som selv skal blive født, ligesom i fallet med Martinus. Og jeg har læst en del om hele historien med Krishnamurti. Og når han var 16 år, det var i 1911, der havde man en mycket, mycket stor ceremoni inom teosofien der, altså man kan se den her stjernen i øst, det var jo en utspjeltning, altså en afdelning af teosofien, og de havde en stor indvikning, og der blev då Krishnamurti officielt erklæret til at være præsident for stjernen i øst, og det var liksom, det stod endå, altså de havde jo liksom, hvad hedder det, en fundats eller statka for foreningen. Og der stod der, at de skulle være åbne, og det kunne være alle mulige, og sådan som altså, de skrev, at de var åbne og holde øjnene åbne. Men indtil desto mindre, der blev endå Krishnamurti. Og der var nogle af de der teosoferne, som så hele den her ceremoni, og der var nogle, som så faktisk, at der var nogle kristusgestalt, som gik ind i Krishnamurti. Og han gik helt i stor og glemte aldrig under Krishnamurtis tal. Han var endda 16 år og skulle tale til en stor teosofisk forsamling. Men det gjorde han. Og der var for nogle af teosoferne, som sagde, at det var den største andlige oplevelse i hele deres liv, at opleve den der helt specielle oplevelsen, når Krishnamurti blev indsat som præsident. Og da skulle man jo da bare vente på, at Krishnamurti skulle blive overskugget af Lord Maitreya. Og sen så adopterer Krishnamurtis mamma dog, og så blev Krishnamurti adopteret af Annie Besant. Men sen ville pappan have honom tilbaks, og det blev retssorg, og det var lidt tråkigt, og hun flygtede med Krishnamurti til London og sådan, og det var lidt dramatisk. Men han blev altså då, från han var 14 år, blev han uppfostret til, at han skulle være den nye Kristus. Han berättade också i et interview, at han efteråt kände at han er blivit hjärntvättad til at tro, at han skulle blive den nye Kristus. Det er også, kan man sige, helt ekstremt, at sådan en unmogen menneske eller pojke skulle. Og der var jo så, at endeligt, hvad man sagde, da har Krishnamurti skrevet sin første bog, når han var 15-16 år. Og denne bogen hedder Ved Mesterens Fødder i dansk oversætningen. Og der tykker jeg endnu, det var lidt interessant, om det skulle være den bogen, som Martinus har læst. Og jeg tror selv, at det er den bogen, som Martinus har læst. Men de fleste sagde, at det kan ikke være den bogen, for det findes ingen meditationsinstrukser i denne bogen. Men jeg er overtyget om, at han har fået sine instruktioner af Nibelwang af mundtligt væg. Han kom ikke ihåg, hvad han har hørt og hvad han har skrevet. Jeg tykker i alle fald, det er en bra historie, om det var det første, for det har ligesom været en lille band imellem Krishnamurti og Martinus ved det. Den her værtslærer-problematik. Og åren går, og han bliver jo da udbildet, man får faktisk sige, at det er en vældig kraft og en vældig energi bak om stjernen i øst. De får penge, og de får store organisationer. Det er en rik mand i Holland, som giver dem et stort gods i ommen i Holland, og de holder store årlige
sommarmöten, ibland med flera tusen deltagare. Och det hörde Martinus också om, och de låg i tält och sånt. Så det tror nästan Martinus fick sin första idé till Martinus Center Klint. När han hörde att det var möjligt om somrarna att ha ett sånt tältlager, då kommer man ju då också undervisa och ha föredrag. Martinus, han älskade ju havet och sånt, så han fick också lite idéer. Men kanske man kan ha sådana tält där. Så det tror jag, det var nästan början på Martinus Center Klint, att inom Stjärnorna av Öst hade de dessa stora sommarmöten. Och där höll ju då Annie Besant stora tal och Krishna Murti hållt tal. Och då blir det då 1925, då blir Krishna Murti 30 år gammal. Och så är det liksom, nu är det snart vid tiden att Kristus ska komma hjem för dem. Steiner hade i alla fall för sig att det skulle hända när det var 30 år. Och Jesus var ju 30 år, så nu tänkte de nu. Men Krishna Murti hade en bror som hade blivit sjuk i Kalifornien. Och så var han inte med på det stora sommarmötet. Och så var han i Besant där. Och så var det ju frit spel, för Krishna Murti, han, som ni vet, han var ju lite mot auktoritet och mot olika system och lärare och sånt. Han brød ju mycket mot världsbilder och auktoritet och sånt. Och så säger Annie Besant att hon har fått besked från den andliga världen. Hon höll ett stort tal när han inte var där. Och hon sa rent av att hon hade talat med Gud. Jag är inte helt inne i de här teosofiska med de vita broderskapet och hierarkiet och sånt. Men jag har förstått att det finns en figur som heter Sanat Kumara, som är en av de allra högsta. Och det är faktiskt jordklotsanden, eller den som står för hela utvecklingen på jordklotet. Och då sa Annie Besant att hon hade pratat med Sanat Kumara, och nu hade hon ett mycket stort meddelande som hon skulle förkunna. Men för det kommer ska jag då berätta att Martinus, han fick då sitt kosmiska medvetande i 1921. Og i början då hade Lars Nibelvang arbete, och han hjälpte då Martinus och betalade försörjning för Martinus. Han tyckte det var synd att Martinus skulle jobba på mejeriet. Tänk, Martinus och kosmisk medvetande, och han då skulle sitta och göra kontorsarbete. Då var det ju bättre, han skrev på Livets Bok. Men han skrev faktiskt lite. Han jobbade lite på mejeriet efter han hade fått kosmisk medvetande. Men det blev bara några få månader, så betalade Lars Nibelvang. Men sen så förlorade Lars Nibelvang sitt arbete. Det var ju svårt ibland i det arbete, så det var mycket få pengar. Så läste ju Lars Nibelvang Stadgarna till Stjärnan i Öst. Och det stod ju, de hade samlat in pengar, och de skulle hjälpa när världsläraren kom. Och så tänkte Lars Nibelvang, men här kan vi ju lösa vårt økonomiska problem, för de har ju samlat ihop pengar till världsläraren. Så skulle Nibelvang skriva brev till Stjärnan i Öst och berätta om att här är världsläraren. Så Lars Nibelvang, han bestämde sig för att nu ska de övertyga som att Martinus är världsläraren. Och han skrev ett brev på 25 sidor. Men han är inte så duktig på engelska. Så han skrev hela brevet på danska. Och där fanns en representant i Danmark som hette Fru Skytt. Hon bodde på Gammel Kongevej. Och hon var bra på engelska. Och så gick Lars Nibelvang till henne. Hon var representant för Stjärnan i Öst. Men antingen skulle han betala för det, eller så ville hon inte översätta sånt, för hon trodde ju också på att det skulle vara Krishna Murti, så hon ville inte översätta. Eller i alla fall, Lars Nibelvangs brev blev inte översatt. Martinus hörde om att Nibelvang höll på att skriva det där brevet. Och det tyckte Martinus inte om. Ni kan väl föreställa er, Martinus som en ödmjuk lärare, att han hör att nu ska Lars Nibelvang till att skriva ett brev som ska förklara att Martinus är en ny världslärare. Det tyckte Martinus inte om. Men det är också intressant att ofta så grep Martinus ju inte in i vad de andra gör. Han gav ju människor fri att göra vad de ville göra. Så Lars Nibelvang fick skicka brevet, även om Martinus inte tyckte om det. Och då skickade han det alltså på danska. Och det gjorde han i 1923. Han skickade det på danska. Och då har det ju förmodligen alltså gått till teosofisk kode. Nej, jag tror han hade stilat brevet till Annie Besant. Hon var ju president för det teosofiska sällskapet. Men det kom inget svar på brevet. Men då kom det också så faktiskt att Annie Besant kom till Köpenhamn. Och hon höll ett föredrag om Stjärnan i Öst i Otfellopalet. Och faktiskt så hörde Martinus på det. Det har jag sett i... Jeg tror, det er Alf Lundbæks dagbog, eller sådan noget, Martinus selv har berettet på et band. Det kvitter. Men altså, Martinus oplevede faktisk Annie Besant. Han tykte, hun var mykke duktig talere. Jeg tror også, hun har plottet om kvindernes hjemstelthed og politisk frigørelse og sådan. Før hun kom ind i teosofien, havde hun holdt tusindtals
politiska tal. Så hon var ju otroligt vältalare, mycket duktig talare. Så Martinus blev också lite imponerad av hur duktig hon talade och sånt. Men efter det så fick Martinus faktiskt en impuls om att han skulle skriva till Krishnamurti. För han kunde ju se att det är inte Krishnamurti som är världslärare. Om han nu blir utropad till världslärare, då kommer han att få mycket obehagliga upplevelser. Alltså han kommer liksom att döma sig, eller han kommer liksom att skulle ångra att han har utropats till världslärare. Så det var ju faktiskt särligt att Martinus ville hjälpa honom. Och Martinus skrev då ett brev till Krishnamurti den 4 december 1924. Och det är ett brev som varar på 2 sidor. Och då skriver Martinus direkte till herr Krishnamurti. Och han skriver ju på danska, för Martinus han kunde ju inte engelska. Och brevet finns i boxen på institutet. Om det nu är en brevkopi eller en klart eller som det finns alltså det där brevet. Och det är ju lite intressant. Jag har pressat på för att det ska publiceras i Kosmos, men de tycker det kan vänta lite. De tycker det är lite provocerande att publicera ett sådant brev över för Krishnamurti-rörelsen. De tyckte i alla fall det skulle vara sådan en bestämd anledning, men jag har smygläst vad det stod i brevet. Och där står ju då att Martinus säger att det ska utgå en stor lära från Danmark. Och där beskriver Martinus ju då faktiskt alltså att den nya världslära, den ska komma från Danmark. Och han rekommenderar faktiskt Krishnamurti att lära sig danska. Och jag vet i alla fall att Martinus hade sagt till Lars Nibelvang, jag tror Krishnamurti kan bli en bra man för saken. Jag tror han kan göra ett stort arbete för kosmologin i Indien. Men det kom han ju inte alls att göra. Men det var lite intressant att Martinus rekommenderade Krishnamurti att lära sig danska. Men då skriver Martinus också i brevet att han kan inte gå fram i offentligheten. Ni vet kanske också att de 7 första åren från 1921 till 1928, då var Martinus totalt anonym. Det var ingen ute i samhället som visste om han hade kosmisk medvetande. Det var ju endast faktiskt Lars Nibelvang och kanske ett par få andra vänner. Så Martinus sa att han kunde inte gå ut i full offentlighet. Så därför så kunde han inte skriva avsändare på brevet. Och han skriver ju då också till Krishnamurti att han ber Krishnamurti om att han inte ska försöka uppsöka Martinus eller hitta honom. Men Martinus skriver ju att han, när tiden är inne och sånt, så ska han nog komma och träffa sin andliga broder där. Alltså skulle nog komma att träffa Krishnamurti någon gång. Men det var ju, man kan ju då säga alltså att Martinus skickade brev till Krishnamurti och rekommenderade honom att avsäga sig den här världsåterlösare titel eller världslärare titel. Jag har en liten anekdot, jag har så många parenteser. Den 4 december 1900 den 4 december 2004, den 4 december, där höll jag föredrag i Frankrike, i Strasbourg. Och då tänkte jag på, herregud, nu er det 80 år sedan att Martinus skickade brevet till Krishnamurti. Och det var i bibliotek Pythagore, i Pythagoras-biblioteket. Och de hade ett jättestort teosofisk bibliotek. Och de hade alla, liksom vi har gamla kosmoshäften, då hade de också häften från stjärnen i öst. Och jag läste ju om Krishnamurti och allt detta. Så just den dagen där jag höll föredrag, då var jag upptagen av världslärareproblematiken. Och när jag sov på natten, då fick jag en hälsning från jordklotsväsendet. För när man intresserar sig för världsåterlösningsprincipet eller världslärare, så intresserar man sig för jordklotsväsendet. Det är första gången i mitt liv, jag har upplevt en jordbävning. Sängen den skakade, och det stod också i tidningen, och jag klippade ut att det hade varit jordbävning i Strasbourg den där natten efter den 4 december. Så jag tyckte det var ju ändå intressant att jag fick en liten hälsning från jordklotsväsendet den 4 december, när det var 80 år sedan Martinus hade skickat brevet. Men jag blev lite chockad, det är lite konstigt att bli väckt på så sätt när hela huset skakar. Men nu kommer vi alltså till att Martinus skrev inte avsändare, men han ritade ändå ett symbol som han menade. Då skulle man alltså kunna igenkänna Martinus. Och detta symbol, det är mycket likt det som är i mitten av symbolet som är på framsidan av Livets bok. På framsidan av Livets bok är den här Kristusfigur. Och där finns ett hjärta. Och det finns ett handtryck som är symbol. Och det finns ju en sån. Så, och det finns också ett symbol
över bönen där man ser en triangel där det utgår flammor från en triangel. Flammor från en triangel inuti ett hjärta och så ett strålhav. Alltså, hade Martinus gjort sådant symbol så menade han liksom så skulle Krishnamurti nog förstå med detta. Så det var sådan ett okult eller hemligt tecken. Så. Men ni kan ju föreställa er att Martinus kan ju inte riktigt få svar på det här brevet när han inte skriver avsändare. Och Lars Nibelvang har troligen skrivit avsändare på brevet. Och båda breven var på danska. Så ingen av de två fick svar på sina brev. Men alltså, de har då skrivit om att alltså det kanske har, det har ju också en dansk avdelning av Stjärnen i Öst, så kanske de har läst det. Men nu kommer vi då till att Martinus och Lars Nibelvang, de fick ju refererat vad Annie Besant sa i sitt tal i 1925. Och då han här Sanat Kumara, som var ängel eller skyddsängel eller som regerade över hela jorden, kallades också kungen. Och då sa Annie Besant i sitt tal i 1925: kungen har talat. Nu kommer versåterlöseren och han är i vår mitte och det kommer att bli Krishnamurti. Nu har Gud eller kungen sagt det till mig. Och då sa ju Lars Nibelvang och Martinus, när de pratade med varann, och nu har vi fått svaret. Svaret från Annie Besant på deras brev, det var: kungen har talat. Det är Krishnamurti. Så upplevde de ändå att de fick ett svar på sina brev. Därför liksom att, Annie Besant gick till och med så långt att hon i sitt tal sa: och det har redan bestämts vem det denna gången ska vara de 12 lärjungar. Och så nämnde hon vissa namn. Det var 3 biskoper i liberal katolisk kyrka, det var några teosofer. Och bland annat också henne själv skulle vara en av de 12 lärjungarna. Och hon hade liksom förklarat i det här tal hur den nya världsläraren skulle spridas. Och det skulle ske vid 3 punkter. Det skulle vara ett teosofiskt universitet, och så skulle det göras igenom liberal katolisk kyrka, och så skulle det också vara ett frimureri med kvinnor och män. Vanligtvis var det män som hade de här loger och sånt. Hon kallade det co-masonry, alltså det skulle vara både. Och hon hade stora religiösa processioner där i Ommen, och det var katoliska präster med, vad heter det, med mitra och kläder och stora religiösa ceremonier och sång och sånt. Och det är ju intressant att läsa på hur man kan säga att hennes egen hållning var ju mycket efter den gamla världsimpuls med ceremonier och tro och det liksom skulle läggas till rätta och sånt. Och där kan man ju säga att det var hon ju mycket dristig och gå ut och säga: Gud har talat till mig, kungen har talat, så ska det bli. Och det sägs ju att Krishnamurti var mycket missnöjd när han nästa år kom, eller när han kom tillbaks, att hon har gjort sådan en föreställning. Men efter vad jag läste i dessa häften, det är omkring 1927 eller 8 eller så, där omkring 27, så får troligen Krishnamurti en kosmisk glimt. För plötsligt så ser Krishnamurti själv: jag har förändrats. Og jeg er ikke den, som jeg var før. Og då faktisk går Krishnamurti frem og siger: jeg er værtslæreren. Så det gjorde han faktisk. Og då har han vel været 32 år eller sådan. Og så rejste han hele verden rundt. Han holdt foredrag for 8.000 mennesker i London og 5.000 i Paris. Og jeg tror, det var noget til Orange Bowl i Los Angeles eller noget sådan. Der holdt han tal for 16.000. Han rejste hele verden rundt. Og det blev jo då altså ligesom sent, at nu kommer værtslæreren. Men det drøjte bare et år eller to, så indsåg Krishnamurti, at det så skulle det ikke være. Så er vi fremme ved 1928. Og nu skal ni høre en anden røverhistorie. I dag bliver der bare røverhistorier. Men det er jo her i Martinus Center Stockholm. Her findes jo bare veteranerne, så jeg kan jo ikke komme med introduktionsførdrag her. Så tager jeg lige til nye, gamle informationer. Og Martinus, han hadde hjelp av en mann som heter Alf Lundbeck. Han har skrivit en dagbok om åren fra 1928 til 1932. Og der har han skrivit hva Martinus har sagt. Og det var interessant at Martinus berettet om at der i Indien, der fanns der noen mahatmaer. Og det var jo mye høyt utviklede mennesker. Og da sa han at han kjente motstånd fra disse mahatmaer. Det liksom på något sätt kunde de kolla vad han satt och jobbade med och skrev och sånt. Men han kände alltså liksom att de var emot hans arbete. Han kände till och med det var en sån sorts press emot hans arbete. Och nu har jag alltså, nu går min fantasi, nu får jag säga det lite fantasi, men alltså teosoferna, de pratar ju om det vita broderskapet. Och de
talar om ett hierarki. Alltså Martinus kan ju medge i alla fall att människorna mellan teofysisk liv, de är ju också där på olika utvecklingssteg. Men Martinus nämner kosmisk medvetande. När man har kosmisk medvetande så är man ju 100% kärleksfull. Så är det ju ingen brist på kärlek. Så är alla samma fullkomliga. Men det är ju klart att det finns ju skyddsänglar och andliga väsen som har olika uppgifter. Så det kan ju vara så. Och då har det uppenbarligen varit så att det finns liksom ett lokalt personal här på klotet. Det finns liksom skyddsandar och änglar som tar sig an det här. Men enligt som jag har förstått det med de här teosoferna och deras mahatma och hela systemet, så kom Martinus utifrån. Han hörde inte till det dagliga personalet. Alltså det var en som så att säga inte tillhörde jorden. Eller, alltså han kom liksom utifrån. Och därför var det mycket skeptiska eller mycket tveksamma till det han gjorde. Och det jag då tycker det är intressant, det är i 1928 så spricker det hela på så sätt att Krishnamurti för sig, nej, jag är inte världsläraren. Och sen var Krishnamurti mycket mot föreningar, mycket mot auktoriteter. Så hela hans lära, det är ju, man ska själv tänka, man ska själv förstå. Det är ju det nya världsimpuls, det är i Krishnamurtis lära. Ni ska själv tänka, ni ska själv förstå. Ni ska inte tro på auktoriteter, ni ska inte tro på den teosofi. Han ville liksom inte bekräfta reinkarnationen och karmen. Han ville inte ha, att man skulle tro på sånt. Man skulle själv tänka, så han blev ju väldigt anti-auktoritär. Därför att han hade upplevt hela det här, det hade. Så när vi är framme vid 28, så säger Krishnamurti, jag är inte den här världslärare. Så där börjar energin att försvinna. Och samtidigt så blir Martinus klar med att rita sitt huvudsymbol och sina största symboler. Och det berättar Martinus vid något tillfälle. Jag tror det är när han har ritat huvudsymbolet 1927. Att han liksom stod ut ögonkroken. Att det var två stora mästare som stod där. Och nu är det alltså min fantasi. Kanske var det sådan att Kumar eller inom teosofin har man två stora skyddsänglar som styr allt här på klotet. Det kunde ju vara lite intressant om de faktiskt hade sett Martinus göra huvudsymbolen. Och då hade de insett han där främlingen. Att det är riktigt det han gör. Och då var det, de skulle ha böjt sig i stor respekt och erkänt Martinus arbete. Och då kände Martinus enligt Alf Lundbeck att då försvann den här motståndet från de här mahatmas och det hela. Och jag tycker också det är intressant att de hade, när man går på travet, så satsar man på en viss häst eller man sätter sina pengar på en viss häst. Så det verkar som om att de lokala mahatmas och sånt också i början faktiskt hade satsat på Krishnamurti. För det blir en väldig kraft och en väldig styrka i den där rörelsen. Men när man är framme vid att de har erkänt Martinus huvudsymbol och erkänt Martinus suveränitet och Krishnamurti har insett, det är inte jag. Så kollapsar det mer eller mindre. Och då går vi fremme vid 1929. Der var över 3000 i Holland der i augusti. Och då kommer Krishnamurti på radioen i Holland og kommer ut. Og då erklærer han offentligt, jeg er ikke værtslæreren. Og jeg har kollet, det var den 3. augusti. Og i Martinus erindringsbog, der stod det den 11. augusti. Der var sagde Martinus, at det var på min 39-års fødselsdag, at Krishnamurti frasagde sig den her værtslærerrolle. Men endeligt, de skriftlige sjælerne, det kan være, han har hørt det på sin fødselsdag, men i alle fald den 3. augusti, så lader Krishnamurti ned hele førtorget. Og når Martinus då rejste til Indien, då skulle han mellemlande i Rom. Og der så han faktisk Krishnamurti i lufthavnen. Og Martinus ville gerne have pratet med Krishnamurti. Men Martinus rejste ensam, han kunne ikke engelsk. Og han tykte, at Krishnamurti virkede nervøs. Martinus tykte, at han havde faktisk forstørt sit nervesystem lidt. Han var lidt plukket af dårlige nerver. Sådan. Men sen når Martinus havde været i Japan, så blev han inviteret af Anna Ørntoft til at komme til Indien. Og så Anna Ørntoft, som i øvrigt havde øversat livets bog Bandet til engelsk, hun var også sekretær for Nehru et talk. Hun arrangerede då et møte imellem Martinus og Krishnamurti. Det blev möjligt. Og då havde Krishnamurti en frokoststund i Indien. Og det var lidt svårt, men det lykkedes. Og då havde Krishnamurti haft frokoststund, og folk havde stillet frågor til Krishnamurti. Og så kommer Martinus og hilser på Krishnamurti. Men samtalet blev ikke så långt. For så ser Krishnamurti til Martinus, har du något at fråga om? Nej, Martinus, han havde ingen fråga. Men då tænkte Martinus jo, han havde jo engang skrivet til Krishnamurti og varnet mod, at han skulle blive værtslærere. Og han havde jo haft chancen, men han har selv sagt, nej, jeg er det ikke, jeg vil ikke være værtslærere. Og då havde Martinus rust honom, eller givet honom berøm, at Martinus tykte, at det var vældig stort og vældig fint, at han havde sagt, jeg er ikke værtslærere. Men då havde Krishnamurti svaret mycket kort. Det er historie.
Nu är det historia, det är endast historia. Så han vill liksom inte prata mer om det. Men det berättas också, det är nog en liten skärts, eller heter en liten vits. Eller, det berättas alltså om att Martinus förstod ju inte engelska. Så han satt bredvid Anna Ørnsholt och så översatte lite då och då. Men plötsligt kunde Martinus se att nu blev Krishnamurti arg. Han skällde på åhörarna. Och så frågade Martinus Anna Ørnsholt, vad säger han, eller varför gör han det? Och så skrattade de ju lite efteråt, fordi Krishnamurti sa, jag har sagt det så ofta, och ni har inte förstått det än. Så Martinus med ett skratt, ja men då har han ju inte förklarat det särskilt bra. Men ibland är det ju faktiskt också lite svårt att förstå vad det han säger Krishnamurti. Och så har han upprepat och upprepat. Men Martinus säger ju att när allt har slutat, alltså allt det går ju kretsloppet, och när det har kommit tillbaka från till utgångspunktet, så har kretsloppet avslutats. Så jag tycker också det var intressant med den här Krishnamurti-historien. Att Martinus skickade brevet till Krishnamurti, men han fick tillfälle och ge honom beröm för han har tackat. Så jag tycker också det är en bra historia. Ja, jag kan se att tiden den skiner iväg. Så. Men nu har jag pratat lite om den här världslärarproblematik och hur en världslärare ska mottas och sånt. Så det är också intressant att Martinus blev född i Sindal, nästan i stallet. Så han blev också nästan född i djurriket. Och Martinus blev ju helt obemärkt, och det blev ju inte genom judarna eller genom teosoferna eller genom någon religion. Han kom ju helt neutral. Faktiskt, liksom Jesus gick också helt neutral i öknen. På samma sätt så kom Martinus också att gå helt neutral. Men Martinus, han kunde föra ut sin mission, därför det var så många människor som ville hjälpa honom. Och de som han liksom hade förstått, Martinus säger att de bildade en vall av kärlek kring honom. Dessa få människor som förstod hans mission, de gav ham ju pengar och understöd, och så fick han ju möjlighet att hålla sina föredrag och fick möjlighet att ge ut böckerna och skriva alla böckerna. Martinus blev frågad ibland, vad är det ni sysslar med? Vad går det ut på? Vad är det här kosmologi för någon? Vad är det för något? Och det är ju svårt att förklara, säger Martinus. Men så förklarar han det faktiskt, tycker jag, på ett väldigt bra sätt. Han säger, det vi jobbar med är att skapa en ny världskultur. Det tycker jag var ett bra sätt att uttrycka det på. Vad är det vi sysslar med? Vi sysslar med att skapa en ny världskultur. Och det är ju det att Martinus skriver för att bidra till skapelsen av en varig fred på jorden. Och då säger Martinus, det finns tre sorters människor på jorden. En tredjedel, de är beredda att gå i krig och slåss och alltså mörda andra. Han säger, de får ett mycket grov karma, det ska komma flera krig. Men det är ju därför att de ska lära att sluta. Så ska man göra sin erfarenhet. Nu är det predikat i 2000 år att man ska vara pacifist. Och har man inte lärt det, så får man ju smaka på livets egen direkte tal. Så säger han, så finns det en annan tredjedel, de vill absolut inte gå i krig. Men de besänner sig fortfarande av den narkoanimalska näringskälla. Och det skriver han också om i den idealiska födan, det narkoanimaliska, det vill säga att man dricker öl och man röker och man tar också narkotika och man äter kött. Det säger han, det ger också allvarlig karma. Men han säger, de som är pionjärer till den nya världskulturen och de som blir den första till att få kosmiska glimter, det är de som försöker att leva efter de kosmiska analyserna. Och där säger han, vi gör ju karma på tre olika områden. Och det är ju i relationen till andra människor. Det är i relation till djuren och det är i relationen till mikrokosmos. Och det är många människor som är mycket snälla mot andra människor och de är snälla mot djuren. Men de har glömt det där med mikrokosmos. Jag har ju också mött healer, terapeuter och klärvoajanter och sånt som röker och dricker och äter kött och sånt. Så de är duktiga och kärleksfulla på många områden. Men de har förbisett det här med mikrokosmos. Så det menar Martinus alltså också när han har skrivit om. Han har utvidgat begrevet, vem är min nästa? Min nästa, det är också organerna, cellerna och molekylen, så han har ju utvidgat det väldigt mycket. Men det är ju alltså att när man är intresserad i att leva efter analyserna och också berätta om analyserna, då kan man alltså säga att då är man pionjär till den nya världskulturen. Tack för uppmärksamheten. Thank you.